efter oss, så ni vet det. Ulrika, hon gillar inte när jag surar fejsarna, men skit där. Ni har ställt en massa frågor och sånt som jag varit dålig att svara på, så imorgon tänker jag ta mig i örat och tänker sätta mig ner och besvara alla frågorna. Sen har vi beställt en resa idag och det blev Cypern, så vi tänkte, den här, detta är alkoholfri, så alla jag får rika mot alkohol. Vi tänkte vi skulle fira med den att vi har beställt en resa nu, för jag vann inte igår korvätningen, så dricker det idag. Så vi ska ta en sån här. Ska vi se om Tokyoke här kan få upp den. Det var ett tag som man öppnar sådana här grejer. Ska vi se om det smäller på pågar och töser? Så, ha det bra. Men imorgon svarar på alla frågor. Och Ghostman 113. Din snus, jag skulle vilja ha din adress, så om du har sett detta så kan du gärna skriva ut din adress så vi kan skicka din snus. Sörströmmingen, den har jag inte hittat den, men det kommer. Ha det bra, hej!